Kalles mamma får en psykos. Boken är skriven och illustrerad av Elisabeth Alfons. Kalle bor i en lägenhet på Marmorgatan med sin mamma och pappa. Kalle går i 6-årsgruppen på skolan. Kalles pappa är taxichaufför och Kalles mamma är hemma om dagarna. En dag när Kalle kom hem från skolan var mamma på dåligt humör. Hon hojtade på Kalle när han glömde ta av sig skorna och la jackan på hallgolvet. "Ser du inte att jag har städat, pojk?" sa hon. Kalle tog av sig skorna och hängde upp jackan. Det såg inte städat ut hemma, tyckte Kalle. Det fanns trasor och hinkar lite här och var, men städningen var inte klar. Kalles mamma tog fram köksstegen och mumlade för sig själv. "Vad sa du?" frågade Kalle, men då tystnade mamma. Kalles pappa kom hem till middagen. "Vad här ser ut", sa pappa. "Håller du på att storstäda?" Pappa såg sig om i köket. Ingen mat var på gång. "Är du trött idag efter allt städande?" sa han till mamma. "Ska jag ringa efter en pizza?" Det tyckte mamma var bra. Mamma hade varit trött nu i flera veckor. Familjen åt pizza tillsammans. Mamma mumlade lite medan hon åt. Pappa frågade: "Hur är det, älskling?" Men mamma bara skrattade till svar. Efter maten skjutsade pappa Kalle till fotbollsträningen. Kalle spelade fotboll med skolkamraterna. Kalle var duktig på fotboll, men ikväll blev det inga mål. När Kalle och pappa kom hem fick de inte upp dörren. "Den måste ha gått i baklås", sa pappa. Han ringde på dörren och efter en stund hörde mammas röst. "Vem är det?" frågade hon. "Det är ju jag", sa pappa. Kalle hörde hur mamma sköt undan en byrå. Nu gick dörren att öppna. "Kom in kvickt, de är ute efter mig", sa mamma. "Vem då?" frågade pappa och såg bekymrad ut. "Ligorna", svarade mamma. "De försöker förgifta mig." Kalle tittade sig omkring. Fönstren var täckta av lakan som var fäst med tejp. "Men mamma, varför har du satt lakan för fönstren?" frågade Kalle. Mamma sa: "Shh, shh, inte så högt, de lyssnar." Pappa såg häpen och bekymrad ut. Han ringde på telefonen. Efter en stund ringde det på dörren. "Öppna inte", sa mamma. Men pappa öppnade och in kom 2 personer. Den ena talade om att hon var läkare och den andra att han var sjuksköterska. De pratade med mamma och pappa en lång stund. Kalle försökte titta på TV men lyssnade samtidigt lite i smyg på samtalet. Mamma skulle till sjukhus, så mycket förstod han. Pappa kom in till Kalle och berättade att mamma skulle följa med läkaren och sjuksköterskan till sjukhuset ett tag. Mamma hade fått en psykos. Några dagar senare fick Kalle hälsa på mamma på sjukhuset. Mamma var trött men log när hon såg honom. "Hur har du det där hemma?" frågade hon.
Bra, sa Kalle. Pappa kommer hem tidigare och lagar maten. Mamma var kvar på sjukhuset några veckor till. Sen kom hon hem igen och nu mådde hon bättre. Hon hade fått mediciner som hon skulle ta varje dag. Vad tokigt det blev när jag fick min psykos, sa mamma. Hon gav Kalle en varm kram. Vad skönt det är att vara hemma hos dig igen. Du har nu lyssnat på en barnbok från Infoteket om funktionshinder. Alla våra barnböcker är faktagranskade av experter inom hälso- och sjukvård. I varje bok finns lite fakta om de svårigheter som respektive bok handlar om. Böckerna kan beställas från Infoteket.